Men blev det jättedålig sikt igen. Men det slutade typ blåsa. Det är bättre än igår. Ja, jo det är det. Jag kommer inte ihåg. Är det ditåt eller? Var det den som man behövde ta? Kanske. Eller där och sen vänster, jag vet inte. Vi kör vänster. Ja. Jag höll på att glömma att svänga. Nu är det många som har börjat puckelpistat här nu. Thank you.
Puckelpist. Jag kommer sätta mig på arslet någon gång säkert. Men eftersom det, jag tror det är ganska mycket puckel där. Det är bättre än den röda. Vilket skönt spår. Oj, oj. Sidokast. Typ mycket folk ju. Det har varit lite mycket studs där. Försökte åka förbi alla sen. Sen var det mycket studs. Det var lite speedy. Nu gör det ju väldigt ont sådana där. Man bara glider lite på rumpan.
Ja. Sen dit! Vad hände? Jag hoppade in och såg mjukna att det blev tvärbrott. Ja. Ah. Jag såg att det flög som stryk där. Det blev tvärbrott. Spricker upp lite grann. Lite sol. Yeah.
roligt. Inga mål, ingen snöstorm, ingen galen blåst. Lite folk eller mycket folk? Ja. Men det är många som går nu också. Ja. Här var det ju helt annat väder. Jaha. Det var fint ju här. Det är typ rätt nära från vårat hotell. Ja. En till restaurang där uppe också, men jag vet inte om den ens var öppet den här tiden. Han flög och sen fortsatte han vara rakt fram efter. Han får köra in i mig. Va? Jag ställde som vulpa framför dig. Jo, så fortsatte han vara rakt fram var han på att köra in i mig. Thank you.
Ja. Det kan vara kul ibland när det kommer till ett djup rätt och så kan man hoppa lite. Ja. Vi känner hur mjukt det är här. Ja, ganska hårt. Jobbet ibland, men lite kul ibland också. Ja. Helt dåligt. Va? Jag tyckte det är ganska trevligt när det ligger lite så här mjuksnö. Det är inte bara helt pist utan det är lite. Kan man putta runt lite snö också. Ja, vi kollar på kryssning av här. Ja. Känna här då. Ganska hårt. Så var det. Wow. Det var skarigt, men det är ändå inte, det är inte jättehårt, men. Hyfsat imponerande utsikt. Känns i benet nu. Ja, det går så snabbt här. Ja. Åh. Oh. Thank you.
det där med underlaget gillar jag inte. Gissklumpar. Hinderbana. Jävlar vad nära det var där. Men så stod still där. Jag har ju lättat lite grann. Och lä från alla vindar nu också. Men är det höger här då? Ska vi köra den eller? Ja.
Jönti! Sopigt. Det gick bra. Med en massa snö på mig. Nu är det snö i hjälmen som har gnisselljud hela tiden. Ja. Det är klibbsnö. Ja.
Ska försöka inte vurpa nu. Ja, vi kör här då, där de har varit. Luta långt bakåt. Nu är en clean run i alla fall. Upp! Oj! Alltså det är typ svårt... Det är så svårt att stanna också. Se om... Ja. Jag ser inget. Okej, bromsa. Får du kolla? Ingen vurpa nu då. Nu kör vi. Woop. Ah, nej, för lite fart. Nu ser jag ju ingenting, men jag ser ingenting. Det ser ganska brant ut här i alla fall. Ja, jag svänger Ja, det var lite väl brant här. Så kan man hålla vänster, så kan vi dra över på höger sida, tror jag. Där var det ju... Ja, men du ser där ändå. Och så om man drar mer höger. Ja, men nästa gång då. Oj. Thank you.
Nej! Nej! Undrar om jag kan åka... Du är ju lite spännande hopp här. Ja, jag såg det. Undrar om jag kan åka så här. Jag provar det. Det är ändå någon som åkt här. Mycket framåt, lutad. Åh, vad svårt det är. Åh, åh. Vad jobbigt. Vad jobbigt. Vad jobbigt. Ska vi åka ner här bara? Kom vi över på andra sidan bara. Under liften. Ja, det är typ jobbigt. Mycket bakåt lutad. Det var jobbigt för benen. Ja. Det är ganska kul det här ändå ju. Lite som vi brukar göra typ i Åre, fast ja, mycket större och mycket mer snö. Surfit! Oho! Där höll det på att flyga iväg. Man ska hitåt, tror jag. Jag tror man ska hitåt. Du kan snedda häråt.
Se om man kan svänga. Åh! Svänga! Åh! Freaking sick! Det var typ lite brant ändå, men... Ja. Men hitåt, tänkte jag. Tar du det över då, eller? Jag tänkte typ ditåt. Det är ganska lugnt. Jag bara se om jag tar mig upp här. Ja, precis, ner jag. Ja, ner och sen svänger jag. Jag såg inte när jag satt ner, men... Jag provar här. Se hur det ser ut. Ja, det är ganska lugnt här också. Se om man kan svänga. Oh, jäklar, här var det brant. Upp! Över här. Det där var jag kul. Ja. Lite spännande. Läskigt att bara åka ut och smaka. Ja. Men det är så lätt att ploga med bräda så att jag känner som det är typ dumt hela tiden. Ja, det är det med skidor, man kan inte göra det. Nej. Men du kan i alla fall snedda så att det inte får så mycket fart, men. Ja, det var ju lugnt, men... Jo. Men när man inte vet så. Det såg väldigt tvärbrant ut. Jag åkte förbi. Här var det ganska lugnt. Det har varit blött. Det har varit asmycket fart där. Yeah. Vad kul. Ja.
kan ju, ska vi prova så här att åka rätt över där? Snett över. Det borde kunna få, fart för det. Ja, ah, det här går det så ekt. Det går det trögt. Kom igen, fart. Fart, nej. Ja, det blir här. Det var här vi åkte förra gången. Här är mitt spår. Här är ditt spår, tror jag. Här ser ut som glass. Ice cream. Ska vi åka vänster här? Och jump. Det var lite hårdare. Det var hårt. Jag försökte snedda över glassen, men det var typ hård. Så får man ju bara på arslet istället. Alltså det är typ hit ut man ska. Jag måste typ kolla. Det är väl typ här man drar om man ska iväg så där. Nej, det är senare. Eller ja. Nej, kanske tidigare. Fiskpist ner eller? Jep. Ah.
Här var det ju vindstilla. Jättemånga som sitter här i restaurangen mitt emot nu.